Den största äran i livet ligger inte i att aldrig falla, utan i att resa sig varje gång vi faller. Varifrån kommer romer? Och varför? Varifrån romer kommer? Ska man tro på det som finns i forskning idag är att vi härstammar någon gång för kanske 1000 år sedan från Indien. På grund av olika omständigheter, det var krig, naturkatastrofer. En del säger att det berodde på arbete, en del säger att det berodde på dåliga förhållanden i Indien. Sen hamnade de i Persien och därefter så började de vandra ut till Europa och hamna på olika, inom olika länder då. Lingvisterna har redan på 1700-talet kommit fram via språkforskning att romerna skulle härstamma från Indien. Som har kommit till Grekland, eller dagens Grekland, någonstans vid 1100-1200-talet. Och sen troligtvis på grund av muslimska erövringar på Balkan så har våra förfäder flytt upp och kommit upp i Nordeuropa, eller över Europa. Men exakt forskning om den här fortfarande finns inte, men att det finns mycket likheter mellan oss romer och människor från norra Indien, eller språk, kultur och tradition, kan man jämföra på det viset. Utbildning är det mäktigaste vapnet du kan använda för att förändra världen. Syftet är att vi ska kompetensutveckla personal på skolorna. Många har ju förutfattade meningar om romer. Mycket på grund av det de har hört hemifrån eller från andra människor. Men man lär känna romer genom att umgås med dem. Och den här filmen berättar ju mycket om olika traditioner och vad de olika grupperna står för. Så man ska ju inte dra alla romer över en kam.